Andreas, nytt straffmål. Vad är det som gör dig till en så säker straffskytt? Det är en bra fråga. Jag känner mig ganska lugn när jag går fram. Och sen så är det bra när målet slänger så att det är andra sidan. Nej, men det känner mig bra. Jag fick sätta på förra året, så jag har ett bra självförtroende på det. Ni tar en ny seger idag. Ni hade mesta av chanserna, tycker jag. De var inte så mycket till farligt. Vad tycker du själv om matchen? Första skapar vi ganska mycket, tycker jag. Och spelar bra fotboll. Andra halvan på... Eller första halvan på andra halvlek gör vi bra, tycker jag. Men sen så blir vi lite för passiva, lite för defensiva. Och de tar över lite grann. Men jag tycker ändå att det ser stabilt ut. Och det är bra snack på plan. Och vi styr varandra bra. Och vi jobbar klart de här 93 minuterna som det var idag. Känns det ibland lite som en tävlingsmatch? Lite irriterat och så. Hur upplever du det på planen? Ja, det ska det väl vara lite grann, tycker jag. Det är igång nu och det är klart att vi vill inte göra några dumheter. Så är det inte, men ja, det ska klart ska vara lite tävlingsspirit. Andra matchen den här veckan, hur känns kroppen nu inför söndag? Nej, för min egen känns det bra. Jag spelade bara 45 senast och nu fick jag spela på mitten. Och det är klart, det känns lite mer i buggarna. Men vi får ta en liten lugn dag imorgon och så får vi ladda igen inför söndag. Då ses vi söndag. Det gör vi.